De vandaliserar det där alltså. Det är ett vandaliserat föremål, okej. Undrar varför jag... Okej. Allt har ström i alla fall, det är en viktig grej. Habitat, okej. Så vi kollar besökarglädjen igen då. Ska vi se om vi kan där. Besökarbehov. Vad är det ni... Ni har roliga hattar på er. Därför tycker vi på dig. Ja, hade hellre varit någon annanstans. Bäst att åka. Jag kommer definitivt behöva ett paraply. Utbildning hjälper gäster att stanna maximala glädjenivåer längre. Okej. Okay. Men dina behov är ju högre. Men du vill bara hem. Jävlar. Som att se färg torka. Vad kul, regn. Åh, vilken deprimerad unge det här är. Fy fan, vad tragiskt. Herregud. Oh, ja, den här gruppen var ingen bra. Hej på er. Där, du, medelålders kvinna. Hon är... Ivy. Schysst ekonomi. Inget till vänster, inget till höger, inget på huvudet. Undrar hur man de kan få adoptera. Besökta platser. Toalett, okej. Tankar. Jag har inte sett något bra på jättelänge. Men varför går det där? Önskar att du kunde stanna och se längre. Varför kunde du inte det för? Jag hade gett utsikten över deras större flamingo max 3 stjärnor. Okej, det är många som gnäller över utsikten där. Har du inga anställda städa? Okej, då ska vi skräp, habitat, temperatur, vatten, ström, byggnader. Negativa inverkan på gäster. Så har vi här har vi lite skräp. Men i övrigt så har vi inte så mycket skräp. Soptunnan antar jag är full då. Okej. Kanske behöver jag... Vad kostar en städare till? De är billiga så vi... Tar ut det till vaktmästare var billiga. Vi ska kolla vakter då. De är lite dyrare. Så vi kan anställa två. Två vakt, eller vaktmästare håller vi på att säga. Städare. Så gör vi. Vi kan pausa här. Vi ska försöka se till här. Anläggning. Toalett. Gött. Liten afrikansk toalett. Den där ser ju jävligt flådig ut. 4 papp. Vi ska ha en liten. För vi har inte så många besökare här ännu. Så det känns som att det är onödigt att slå på stora trummen här. Flytta ut den lite så kan det vara någon buske där istället. Och ett dryck. Varför? Åh, sånt här blir jag liksom lite sur på. Man ser ju liksom överallt. Man bara okej, här har vi bara ett matställe färdigt. Men liksom med toaletterna fanns det jättemycket design kvar. Jag vill säga, här fanns det ett skal. Africa is coming. Okej, där. Och sen nu ska vi ha dryck. Vad ska vi ha för dryck i Afrika? Milkshake! Vi ska ta bort den här. Vi ska göra sådär. Och sen tar vi... Gruppé. Så, nu är vi inne på rätt grej. Anläggning, så, dryck. Jag tror vi ska köra en...
Milkshake. Vi kör milkshake. Jag vet inte hur många milkshake jag har, men vi kör milkshake. You know the deal! De skrev att det blir... Okej, så anläggning alltså. Sluta. Det här blir kanonbra en början och jag tror vi kör en till anläggning när jag ändå håller på. Och det här är tomaskalet. Det stod ju sig butik. Ja, det funkar det här med. Det vi ska ha är någon form av, inte pizza, inte frittes, med excellent glass. Nej, vi kör då. Oh. Just det, vi måste markera den här jäveln och sen så där. Så att den klickar in. Hot dog squad. Hot. Dog. Bra. Det ser inte så jätteroligt ut. Nu är det öppnat. Kan vi pausa? Ska vi ha lite bänkar här? Vi ska fixa till det här området nu ordentligt. Anläggningar. Afrika, kontinent. Nu ska vi se. Tema Afrika. Tack för det. Ta bort den. Glass. Nu ska vi se här, bara hänga med. Bra som början, precis i början. Vi börjar liksom så här så att de kan få tillfredsställa sig själva. Picknickbänk. Jag vet inte hur... Nej, där. Jag inte... Vi kör vanliga bänkar. Och... soptunne som ser ut mer som bongotrummor. De här soptunnorna ska vi ha lite på fler ställen eftersom folk inte lärt sig att kasta skräp på rätt ställen. Så där någonting. Då har vi i alla fall lite soptunnor utspridda. Vi tar någon här borta. Picknicktak. Lite skugga alltså. Kan vi placera ner här. Nu är nog tanken att man ska ha det här vid ett picknickbord, men jag tar det vid stolarna istället. Det blir ju lika bra det. Eller vid bänkarna. Åh. Gött! Afrikansk säkerhet. Det känner vi ju till. Inte är så pålitligt i Afrika, va? Afrikanska säkerheten. Redskap, vattenreningsström, besökar. Vi ska inte, kanske ska ha en liten utställning här. Natur. Kan man välja Afrika igen? Nice.
Det här var ju inte så alls typ vad jag var ute efter, men... Fan är det där? Vad stod det? Afrikansk hängkor. Jaha, det ska... Kanske inte sitta på sidan direkt så där, men hänga någon uppifrån. Typ... Okej. Okay. Finns det inga afrikansk Afrika? Nej, jag har ingenting där. Kontinent då? Afrika. Det kanske funkar bättre här då. Inga stenar Afrika. Växter. Jag ska nu se... Här hade vi en liten fågelbuske, det ska vi inte ha. Okej! Där, vad var det där för någonting? Elefantgräs? Kommer så nära. Nu ska vi köra upp den här igen så att vi får... Fick jag den upp och ner på något sätt, eller? Fan, lyckades jag med det. Jag hade något annat. Man börjar liksom med elefantgräset och tycker att nej, det här ser inte så bra ut. Vad kommer du scrolla ner nu? Nu förstår jag inte riktigt vad du menar. Tyvärr. Nu hamnar den upp i luften där. Ha, vad lär komma fram? Du... Ingen som vet, ingen som vet. Vi ska ha lite mer. Vi fortsätter med... De här buskarna här. Så liksom så att vi klär in de här byggnaderna ordentligt så att vi inte lämnar någonting lite halvfärdigt. Jag är bra på att ha en tanke och börja liksom på utförandet bra, men sen tänker jag att ja, men det duger för stunden, men sen brukar jag aldrig återkomma riktigt. För jag tänkte jag ska ha något träd här emellan någonstans också, typ där. Pilligt emellanåt. Skit också, så trycker jag precis när den klickar upp ovanför.
Nej, vi ska ha träd här. Tänk på ekonomin. Ekonomin, den är bara... Ja, men den löser jag igen. Nu ska vi se. Natur. Nu ska vi nå träd som passar med den afrikanska elefantgräset. Ja, den var tomme fan liten. Ja, kanske på ett annat ställe. Sockerlön. Inte direkt det jag tänker mig på Afrika. Här har vi, nu börjar likna något.